Sitter här och äter frukost med våra brittiska vänner. Ska just iväg till Tiger Leaping Gård. Då är vi här. So you just follow the way they always have to go to the guest houses. Probably every 400-500 meters, the signs carry. Yeah. It's pretty easy. Då är vi på väg till Tiger Leaping Gorge. Ska vi båda komma fram till lunchstället om typ 2 timmar. Vad heter det? Lunchställe. Naxis Guesthouse. Bit och gå det här i soliga hettan. Nu är vi kommit in till byn och vårt första stopp på Naxi Guesthouse. Har du lunchpaus? Mm. Då efter ett ordentligt skrovmål så fortsätter färden. Stoppen på det här berget, här i bakgrunden ser vi då Snow Mountain, över 5000 meter. Äntligen här, T-Horse Guesthouse. Ska vi se om det var något rumledigt hos oss. Här har vi då rummet. Med utsikten. Bergen. 1,50 kostar det här. Amazing. Isn't that grinding your own bases? No, but instead of holding it like that, you hold it like very, like a dignified Englishman with like something stuck up his ass or something, you know what I mean? That. And they just do it like that, kind of, but right. Some guy bowls.
Hur ser ett kinesiskt utedass ut på 2000 meter ovanför vattenytan? Särspolarna. Då fortsätter vi färden till nästa by. Bukarto. Äntligen här, Tinas guesthouse. Ska vi se om mamma Tina kokar upp något mat åt oss. Ja det är. Ska vi... Nu sitter vi på bussen tillbaka till mamma Naxi.